För mig är god och nära vård en utredning, men också en rörelse. Det är rörelsen mot ett hållbart hälso- och sjukvårdssystem där patienterna får en sammanhängande personcentrerad hälso- och sjukvård. Där man som invånare vet vart man ska vända sig när man behöver få hälso- och sjukvård och där man som medarbetare väljer att arbeta.